Agnes Rotberg heter jag och pluggar miljö, innovation och hållbarhet på Högskolan i Halmstad och sitter just nu i S-huset. Jag valde det här programmet för att jag tidigare har arbetat inom detaljhandeln och då har sett hur det kan gå till bakom kulisserna som man kanske inte är medveten om som konsument. Men jag har också alltid haft ett brinnande miljöintresse och tror att det finns goda framtidsutsikter efter den här utbildningen. Det bästa med programmet är att det är ett tvärvetenskapligt program och belyser alla områden utav hållbarhet. Jag tycker också att utbildningen följer en röd tråd genom alla tre år. Att det första året så får man grundläggande kunskap och det andra året så introduceras nya koncept och det tredje året så knyts säcken ihop. I framtiden så skulle jag vilja implementera hållbarhet i grunden på företag. Antingen som konsult eller som anställd i företaget. Någonting som jag tycker är intressant med utbildningen är också att man får se andra synvinklar utav hållbarhet som man kanske inte tänker på. Till exempel jämställdhet är också viktigt. En annan bra sak med kursen tycker jag är de praktiska momenten som introduceras. Som exkursion och laborationer men även praktik. Och det tror jag gör det lättare för oss senare i arbetslivet.